Djurgårdens poängkung det där. Hans 12:e poäng. Och hans 5:e mål. Ja, han tittar i ena hörn och lägger den andra. I målgörarskolan. Ja, det vet ju du en hel del om. Ja, det var en slarvig passning från, jag tror det var Thomas Eriksson som var innan högt, som Lindblom fick den mitt i bröst och kunde inte göra någonting med den. Och samtidigt stack Challe och Öden fick pucken. Fortsatt numerärt överläge för Västerås. Ivarsson, är det blåst för offside. Ja, vi pratade lite om masken, där förut. Han är ungefär samma läge som Thomas Eriksson var i Djurgården. Han... Brynäs tyckte väl att han inte var tillräckligt bra. Att han ville satsa på yngre spelare och det var de inte med kontrakt. Och så har han fått mer spelgred och spelar bättre i Västerås. Masken 34 och Thomas Eriksson 35 år. Det är 35 sekunder just kvar av utvisningen. Björn Nord, Djurgårdsbacken, när Västerås i svart kommer till anfall igen. Lars Ivarsson, oförstående. Ivarsson som först skickades iväg från Västerås inför säsongen. Färja enligt tränaren Edmonds, men togs till nåder. Till publikens stora glädje och har klarat sig ganska bra sen. Han gör sin 8:e match för Västerås den här säsongen. Det är inte många år sedan som Lars var landslagsspelare. Nej, 55 landskamper. Nej, har oerhört bra skridskåkare och bra med pucken. Men tiden går ju. Tyvärr. Ja, man kan inte bara tappa det. Här kommer Ivarsson, det är han som tar in pucken i zon. Djurgårdare lockar ut den igen, det är Josefsson. Ingen ordning alls på det numerära överläget för Västerås. Klart chockat av Berglunds 1-1 mål. Och nu är Djurgården fulltaligt igen. Salomatin. Rysk eleganten. Farutinov. Ryssarna hamnar i hörnet. Ragnarsson tar pucken för Djurgården. Så ny sån här styrning i mittzonen den här gången. Går pucken ner till Icing emellertid. 7-0-7 har det gått av den första perioden. 1-1 mellan Västerås i svart och Djurgården i vitt. Idag såg man ingen gammal kompis. Brukar du göra det? Ja, sist såg jag. I Göteborg? Ja. Under landskampen där mot Ryssland. Vidare du inte räknar Bostedt till dina gamla kompisar. Ja, det är det faktiskt. Ja, ja, det ser man. Tommy Bostedt, Djurgårdens tränare, instruerar sina spelare i båset. Nedsläpp, Charles Berglund. Snabbt spel på backarna. Mosaka ner bakom Västeråsmålet. Där är Berglund, där är Per Eklund. Berglund målskytte, bra spelare. Mosaka skottläge, målvakten rädd. I plockhandsken har ytterpucken. Ett bra försvarsspel av Västerås. Challe vinner pekningen ganska ren rakt till Nordmark. Som har ingen stans att göra pucken. Här är Mosaka som kommer in och skjuter. Ja, i fel höjd. Rätt lätt för ytter att plocka ner. Men efter pekningen så har Nordmark ingen stans. Ingen där att skjuta, för det är inte som en gata fram till målet. Alla Västerås spelar tar ut sina gubbar. Berglund sparkar pucken bakåt till Mosaka. Per Eklund. Nordmark skjuter. Pucken till Charles Berglund. Mosaka bryter in på mål. Pucken hos Per Eklund. Nu åker masken ut 2 minuter för hållning. Avvaktande utvisning. Djurgårdarna in med en extra spelare.
Peter Nilsson. Mosaka. Nilsson just. Spel 6 mot 5. Bådarna håller pucken skickligt dit fram. Fasthållning på Anders Masken Karlsson efter 7:54. Sedan med Eklund, Challe och Ringar vi har fått igen under hela säsongen för Djurgården. Larsson Berglund verkar ju vara i sitt livs form. Ja, Challe har varit bra de sista scenerna. Man tittar på Baskerna, han håller i Eklund framför mig och Öling framför mig där. Jag tänker att Öling håller fortfarande. Han gör sin 16:e säsong i Djurgården. Debuterade redan säsongen 79-80. Ja, det är nog inte slut än, så Öling spelar nog ett par år till. Hittar Djurgården på nu då. I spel 5 mot 4. In med 18 Thomas Johansson, 5 Christian Duboye. 23 Fredrik Lindqvist, 12 Peter Nilsson och nummer 13 förstås Mats Sundin. Jag vet att Rolin slänger pucken i plexiglaset som ingen har en aning om vad pucken tar vägen. Peter Nilsson. Fredrik Lindqvist. Nu är det farligt. Nej, det här nu är två mot en situation. Kontringsläge. 2-1. Ska vi få ett mål till i numerärt underläge? Claes Lindbom. Ja. Östlund räddar. Ja, det var bra gjort av Lindbom. Vilken möjlighet. Sundin. För kort passning av Fredrik Lindqvist bäddade för det där 2-1-läget. Tolsen har gått ner på Djurgårdarna igen. Ställer upp i position. Det är 50 sekunder kvar på det numerära överläget. Sundin i boxen. Thomas Johansson. Peter Nilsson. Nej. Sundin. Pucken går långsamt. Efter fart från Djurgården måste nog till. Johansson skjuter, pucken studsar på Duboye. Lindqvist, 20 sekunder kvar av utvisningen. Peter Nilsson i cirkeln, dragskott, vattar pucken vägen och går till Lindqvist. Lindqvist till Sundin. Skottläge för Thomas Johansson, pang! Ytterst släpper pucken, men fångar den igen. Framför näbben på Peter Nilsson. Han är lite skutt där mellan Rolin och Sundin. Bägge två åker ut. Nio minuter, 50 sekunder. Ställningen är 1-1 mellan Västerås och Djurgården. Mats Sundin. Presumtiv VM-spelare för Sverige, om det nu är möjligt när det gäller NHL. Leif Rolin, så han är aktuell för det svenska VM-laget. Hoppas att de håller sams där. Nu var de ovänner i alla fall. Och eftersom... Ytter tappar pucken, man är snabbt ner och tar upp den. Det är fortsatt spel 5-4. Eftersom man kvittar de där utvisningarna mot varann. 5 sekunder kvar av Maskens utvisning på Västerås. Nu är det 5-5 igen. Anders Masken Karlsson inne på isen. Thomas Eriksson trycker upp den gamla klubbkompisen Öling i planket. Blåst. De vill ha bägge lagen vid avlösning. Är det Bambi som jag hörde? Vad sa du? Bambi eller Bambi? Bambi. Ja. Thomas Eriksson. Likt Bambi på is. Djurgårdarna får loss pucken. Det är farligt. Nordmark bryter in. Pucken flippas ner i Djurgårdstornen. Thomas Eriksson. Thank you.
haft ännu en Västeråsutvisning. Var Henrik Nilsson som tryckte ner Eklund. Här kommer Brummer. Nu är det farligt. Johan Brummer. Det är här att han går igenom. Publiken vill ha en utvisning. Wiklander. Bra gjort. Åker själv efter pucken. Hellqvist jagar. Stefan Hellqvist för Västerås. Var det pucken? Den är där. Vilken möjlighet för masken. Hellqvist igen. Thomas Karlsson. Skottläge. Han spelar. Kekkeläinen. Östlund räddar. Returen ut till Kekkeläinen igen. Där låg Östlund tidigt men Kekkeläinen fick inte upp pucken. Wiklander, Berglund och så kommer Djurgården. Patrik Eriksson har med sig Ola Josefsson framför mål. Lyfter in pucken där Josefsson skarvar utanför. Wiklander. Djurgårdsfansen sjunger lyckligt om Thomas Östlund. Det finns bara en och det räcker ju. Han fyller ut hela målet. Thomas Östlund. Öling. Lindqvist åker förbi. Pucken till Ivarsson. Ivarsson. Och Västerås. Farutin. Fastnar på Ragnarsson. Lindström ner mot Farutin. Och Lindström igen sparkar pucken till Djurgårdare den här gången. Niklas Lindström. Elegant och nu är Västerås 4-1. Och det är skott och det räddar Östlund igen med skridskospetsen. Och han slidar tidigt gång på gång. Men västeråsarna får inte pucken över den liggande Östlund. Som även liggande fyller ut hela målet. Vilka möjligheter för Västerås. Tacklat av Mikael Wiklander, ny förvärv från Brynäs i Västerås. Oh. Brummer. Ja, oh, vad härligt. Ja, Söder gick inte fram till Paul Andersson. Djurgårdaren kom från båset och vågade inte ta pucken för hade det blivit avblåst för många spelare på isen. Därför fick Västerås den där chansen. Och här kommer Djurgården nu en mot en. Det är Patrik Eriksson. Johan Brunner åker ut 2 minuter för... Ja, för vad? För armbågstackling. Ja, det var lite hårt den. Tre härliga bitar med Västerås på raken. Då får du tacka Östlund. Titta här kommer Thomas Eriksson står upp och så kommer Brunner in. Ja, det är väl lite... Det är en armbåg, men det är nog lite hårt den. Efter de där tre bitarna som Västerås har kunde domarna ha tagit ett par utvisningar i för Djurgården i deras försvarszon. Ja, där räddar ju Östlund i Djurgården. Hade Västerås flera farliga chanser. Thomas Östlund har räddat 94% av alla skott som han fått på en mål. Ja, han har släppt in 21 mål bara på 13 matcher. Okay. Ja, det är med skridskor. Ja, han ligger kvar där. Han tittar och han har... Fåvaren under kontroll av tiden. Han väntar och sträcker ut benen tills fåvaren skjuter på honom. Salomatins skott räddat av Östlund. Han försvarar sin position som Sveriges bästa målvakt just nu. Djurgården i numerärt överläge. Charles Berglunds femma inne. Berglund. Det är Öling och så är det grötigt. Berglund att åka på för Per Eklund. Lidström är före. Berglund tar pucken. Bra jobbat.
Sundin, Fredrik Lindqvist. Hur går den att ta positionen nu? Sundin ska in i boxen, där är Lindqvist, Thomas Johansson. Han söker Sundin. Fredrik Lindqvist och Sundin som låses fast. Nu är det läge för Sundin, han skjuter. Rakt på ytter. Det här powerplay som är inne nu söker de Sundin mitt i zon. Antingen går pucken från Lindqvist rakt in eller så går den ner till Nilsson som spelar rakt upp till Sundin. Och det powerplay som är inne före söker de Nordmark och Barken för skott. Mats Sundin, två gånger världsmästare. 91 och 92 i Åbo och Prag. SM-guld med Djurgården, 60 A-landskamper. Vi får se om det blir några fler. Gillar du inte bilden, Kenta? Jag tänkte att den här färskbilden var från förra gången.